V75 Umeåker, fredag 25 december 2020. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med Travstugan.se och Direktenryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som gör spel till alla de stora andelsspelen såsom V75. Vi är alltså inne mitt i Winterburst, traditionsenligt Umeåker 25 december. Det vi ska tänka på här det är att det inte kommer vara någon isbana i den informationen jag har fått. Det är bara dubbelkolla på liven, men det kommer inte behövas ta i beaktning vad det verkar till 99,9%. Således så kommer det vara vanlig bana, men det kanske kommer behövas lite brodd beroende på hur hårt det är och så vidare. Jag tycker att omgången, det finns ändå ganska mycket information och jag kommer försöka sammanfatta det ganska så kort den här gången. Det är bara när jag spelar in det här 4 timmar till spelstopp och precis genomfört lite träning. Börjat ha processat informationen på ett bra vis. Jag tycker det funkar väldigt bra. Och jag kommer gå igenom lite korta rubriker i varje lopp, inte riktigt lika djup analys som vanligt, utan mer att nämna ett par vinnare och tänkbara outsiders. Om vi då börjar i avdelning 1 så har vi egentligen 2 hästar som är spelade. 5 Nikita Sunrise och 10 Melby Guava. Roger Nilsson har båda. Han tycker att Melby Guava ska vara favorit, vilket den inte är. Jag väljer dock, i vanliga fall brukar jag gilla att spika i såna här lopp. Men när det bara är egentligen vad jag tycker 2 hästar som kan vinna, så väljer jag faktiskt att betala för båda på de allra flesta systemen. Nikita Sunrise tror jag kommer ha en betydligt bättre karriär än Melby Guava, men hon är bara 3 år och det är ändå lite svårt att vara ute och vara helt överlägsen senast, men i väldigt enkelt gäng och Melby Guava är härdad på V75. Det är ändå lite skillnad att möta årgångstoppar och kliva ut på V75. Så jag väljer att gardera med 10 Melby Guava och tycker att det är omgångens klart bästa lås. Även om det är tråkigt så tycker jag att man kan kosta på sig 2 streck i första avdelningen. Ska man ändå välja att gardera här så är det väl den jag kan tycka är mest intressant bakom är 7 Gatelink. Men som sagt, jag tror man kommer jättelångt på 5 och 10. Avdelning 2, jag ska också säga att det inte är de här vanliga klassloppen på V75, utan det är, ja, man har skrivit ut vilka propositioner man vill egentligen, så det är mer som typ en V64-omgång. 2140 meter auto i avdelning 2 och gränsen går vid 320 000. Jag tycker att det här loppet är väldigt öppet, jag har valt att sträcka på ordentligt här. De jag tycker har rimlig vinstchans är 1 Shut Up and Dance, som är min första häst. Men jag tror inte den kommer hålla ut ledningen och då blir det ju lite chansartat. Men den har gjort det jättebra på V75 flera gånger. 2 Maxi, 3 Gunde Chansley som är skrällen i loppet. 4 Lupin Håleryd, 6 Just Celebration, 7 Foxstar och 10 Kryptonite Zone tycker jag är de som är... ja, att man behöver faktiskt för att vara helt säker. Vill man chanspika så chanspikar man 1 Shut Up and Dance. Vill man ha ytterligare en jättesmäll så är det 11 Let's Dance LA som Hanna Olofsson har haft förut. Nu är det Gunnel Fredriksson. Det är väl kanske ingen kusk och tränare som jag håller jättehårt i handen, men jag vet att den här har bra kapacitet och trivs ju väldigt bra i Norrland, så till 1% kanske man kan kosta på sig den också. Avdelning 3 har vi kort distans, 1640 meter auto, kallblodslopp och gränsen går vid 350 000. Här tycker jag också att det är ett väldigt öppet lopp. Finns en favorit i 8 Nordsjö Vinny som jag inte köper. Jag tycker första hästen är 11 Piccolina. Det skulle kunna vara chanspiken i det här loppet, men jag har valt att sträcka på lite mer. De jag vill betala för är 2 Moepilen, 4 Gulebjörn, 8 Nordsjö Vinny, 9 Grude Bambi, 11 Piccolina och 12 Zenit är de jag tycker har rimlig vinstchans i det här loppet. Ytterligare så skulle man plocka med 3 Rotelin, men jag tycker inte att den kliver upp rejält i klass den här gången och känns lite väl tunn och är ändå spelad på 6%. Jag har plockat med 2 hästar som är mindre spelade som jag tror mera på. Avdelning 4 har vi långdistans, 2640 meter auto, gränsen går vid 175 000 och här tycker jag att det kommer en bra spik i 3 Ants in the Pants.
Jag ska säga att jag tycker att det här loppet är lite svårbedömt egentligen, men det är egentligen tre hästar som jag tycker är höjer sig betänkligt över mängden, och då väljer jag att spika på bättre läge, och gjorde en jättebra insats senast. Magnus A. Ljuse tycker att det här är en jättebra favorit, eller en jättebra spik i omgången, och jag väljer att tro på honom. Han kör ju trots allt, har ju kört nästan alla de här hästarna eftersom han är uppe ofta på Umeå och kör. Så tänkbart spikförslag i 3 Ants in the Pants. Ska man gardera så tycker jag att man tar 6 Lugo, 10 Chestnut Boye och 11 Albert Chonett. Men som sagt, omgångens bästa spik tycker jag just nu är 3 Ants in the Pants, till, som dessutom är nedbruken till spår 2 nu, tycker jag är extra trevligt. Avdelning 5 har vi 1640 meter auto. Gränsen går vid 75 000 kronor, och jag har valt att sträcka hästarna 4 Soropa, 5 Walter på G, 6 Fabian BR och 7 Minnestads Ecuador. Jag tycker att de här fyra utgör en stark kvartett och har svårt att se någon annan blandas i det här. Varför jag väljer att sträcka 4 hästar och inte ta ställning är för att Soropa är så pass klar favorit till 44% i nuläget, så jag finner värde att gardera. Avdelning 6 har vi 2640 meter volt över 3 volter, och jag tycker att de bästa hästarna är de på 40 meters tillägg. 13 Zorro Swing, 14 Vic Deluxe och 15 Digital Ink. Jag är faktiskt lite, jag väljer att hålla 15 Digital Ink som första häst, med bara på egentligen ren kapacitet och tidigare visad form. Jag tycker inte att det är jättetuffa hästar emot här, och jag tror det kan bli bra över de här 2,5 varven, att han får smyga med lite grann och sen känna sig lite morsk och avgöra på ett bra sätt. I övrigt från mittenvolten tycker jag framförallt att 10 Casanova Siso är intressant. 11 Mr. Sonna är ganska hårt sträckad, 17%, men det är mitt avslag i omgången, med just eftersom att den står otroligt hårt inne på pengarna. Om man läser till exempel här så har Casanova Siso 1,1 miljoner på kontot, medan 11 Mr. Sonna har 606 000. Så till 17% tycker jag att det är omgångens avslag faktiskt. På start kan jag tycka att 4 Taste of Chocolatier är spännande och 6 Wilmer Gel. Avdelning 7 tycker jag är ett ganska så öppet avslutningslopp. Kallblod 2140 meter auto över 3 volter, och jag tycker att det är faktiskt hästar på alla volter som kan vinna det här loppet. 2 Spikloke, 3 Stjärnetore, 4 Tangen Eivra, 8 Norheim Borka, 11 Halsta Winnex, som är en riktig årstidshäst, vinner ofta. Just den här årstiden tycker om när det börjar bli kallt. 12 Gulistorm, 14 Forspärla och 15 Västpol Gladiator. Det var allt för mig, och så hörs vi igen inför V75 på Solvalla, finaler lördag 26. Stort lycka till med spelet. Ha det bra. Hej hej.